Skrivet i sömnen. Jag har skrivit i sömnen. Leif Gunnar Wolt. Ja, jag heter Leif. Det måste vara så helt enkelt. Jag kanske aldrig har tyckt om det här innerst inne. Jag har mått illa av det hela tiden. Ja, så är det naturligtvis. Jag som trodde jag var stark och hård. Att jag inte alls var blödig och samvetsum. Men så är det inte. Jag är Leif. Och han är inte stark eller hård. Men han vill att det ska gå rätt till. Han vill att jag ska vara som jag är, innerst inne. En liten, varm, blödig människa. Och då ska jag väl för fan vara det också! Jag vet vem jag är. Jag är Leif. Jag är Leif. Det är ett halvår sedan nu, eller hur? Ja. Att du inte blev lynchad. Vadå? Jag sa ju precis som det var. Ja, det är många som har gjort. De har blivit lynchade ändå. Hur går det för dig då? Jag vet inte. Vi har tappat lite på sista tiden. Jag har faktiskt blivit tvungen att ansöka om statligt stöd nu till nästa år. Och så staten börjar pumpa in pengar i dansbandstillverkningen. Nej, det är tillfälligt bara. Jag känner på mig att det kommer vända snart igen. Själv då? Hur går det för dig? Ja, som jag sa, jag blev inte lyssad. 75% av den gamla personalen har fått jobb här. Och resten har kunnat omplaceras. Jag är generalagent nu istället. Så jag mår som en prins. Generalagent? För vadå? Takamoko Corporation. Kom, ska jag visa dig. Dröm om kärlek när du somnat ikväll. Dröm om lycka och en vän som är snäll. Dröm dig bort. Är de inte fina? Va? Det var ju du som sa det. Man ska inte slå ihjäl folk. Man ska slå ihjäl deras tid istället. De japanska dansbanden är helt överlägsna dina svensktillverkade. De tar mindre plats, tar aldrig paus, kommer alltid i tid. Jag är alltid artiga och glada. Och dessutom får man dem för halva priset. Sen är de helt underhållsfria också. De underhåller sig själva. Gunnar, kommer du? Ja, jag kommer, älskling. Jag har aldrig haft det så här bra. De säljer sig själv. Jag behöver inte göra någonting. Jag kan gå ut och gå med familjen mitt på dagen. Jag menar, bor man i en idyll så ska man njuta av det, eller hur? Jo. Det är så roligt nu också, för russin har precis fått tänder. Jag har massor att ta igen. Människor hålla på det viset. Så var det väl aldrig förr. Nej, det är bättre nu. Det är det. Solen bryter fram bakom moln av skam. I ett hörn någonstans spelar en dans. Får jag lov min dam till en dans med kvam. Låt oss drunkna i
Jag är stolt och snäll. Allting andas frid i en värld full av tid. Får jag lov min dröm till en het och passionerad lek utan lögn, utan svek. Kanske jag för hastigt brutit isen. Kanske vill ni ropa på polisen. Kanske känns jag som en främling än. Kanske tycker ni att jag trollad prins. Han är redan.